Vad är det allra bästa med museum? Ja, det beror ju på, det är så olika. Om man tar till exempel historia och kulturarv och så, då är det ju väldigt levande om museet är bra. Hur det var förr i världen, hur det har förändrats genom tiderna, hur människor hade det, vilka problem och svårigheter de hade, men också vilka möjligheter de hade. Så det, man lär sig helt enkelt om människorna och mänskligheten, skulle jag vilja säga. Sen finns det ju andra museer, som konstmuseer till exempel, där man kan få upplevelser av tavlor och konst. Men som helhet berikar det ens upplevelse, och istället för att bara läsa böcker om till exempel hur det var, låt oss säga, på stenåldern, så är det väldigt roligt och inspirerande att gå och se föremål som verkligen gjordes då och se minnen från den tiden. Hur skulle er parti vilja förändra museet? Skulle ni vilja förändra något speciellt på museet? Vi tycker att det har förändrats mycket positivt. Förr i världen var ju museerna väldigt, väldigt mycket bara utställning. Så att man gick och tittade och så stod någon lapp att man har hittat den här stenen där och då. Idag är det ju mycket mer roligare information och även mycket interaktivt med hjälp av datorer och andra saker. Och den utvecklingen tror jag ska fortsätta. Jag tror att museerna idag är mycket roligare för barn än vad de var när jag var liten till exempel. Och den utvecklingen, så om vi ska ha någon förändring, ska det väl vara att museerna känns mera, inte så högtidliga, att de innehåller all den här spännande information, men samtidigt är lättillgängliga, och både för barn men även för människor som har funktionsnedsättning. Det är också väldigt viktigt att... Sen en annan förändring i museerna som jag skulle vilja se, det är fortfarande att fler grupper som har funnits i historien visas. Förr i världen var ju mest kungar och krigare som visades. Nu visar man ju mer, men man borde också visa hur till exempel människor som har funktionsnedsättning, hur de har levat när på 1700-1800-talet eller tidigare. Och mer också om hur barn hade det förr i världen. Så det finns fortfarande en del sådana här ämnesområden som jag tycker att museerna skulle erövra och utveckla sig inom. Tycker du det ska vara gratis att gå på ett museum? Ja, Folkpartiet tycker det. Alliansregeringen nu har ju inte velat införa det, så att vi har inte fått gehör för det. Vi har fått igenom mycket annat som vi har velat. Men vi skriver i vårt partiprogram att statliga museer ska ha fri entré för vuxna också. Och en orsak till det är att det kan underlätta, uppmuntra många vuxna att gå med sina barn på museer. Att man inte tycker det blir för dyrt att göra det. Hur tror du man kan locka fler ungdomar att gå på ett museum? Ja, det är ju dels det att öppna det mera, göra det roligare, göra det aktivare så man inte bara går tyst och passivt. Det är väl det ena, men sen bygger det ju också på att man skapar intresse för museer i skolan, att man undervisar om till exempel historia eller också teknik. Det museer kan ju också handla om naturvetenskap till exempel. Men att man läser de här ämnena så att man blir nyfiken, eleverna blir nyfikna och tycker det är roligt att gå och få titta själv på museum. Det finns ju så många typer av museer. Om vi går över till de mera tekniska museerna, där finns det ju idéer där man kan göra experiment själv och vara med. Och det är också väldigt stimulerande för, tror jag, för många unga människor att gå på. Och hur tror du att museet kommer att se ut om 10 år? Jag tror att det kommer att vara mera saker att göra och inte bara gå tyst och titta på saker och ting. Och lite grann mera upplevelsecenter än bara ett museum. Men samtidigt så kommer det nog alltid att finnas ett intresse av att gå och helt enkelt se på saker som man vet fanns för länge sedan. Till exempel, eller se på uppfinningar som gjordes för länge sedan och så vidare. Men framtidens museer kommer att vara mer aktivt för de som går där. Och lite mindre högtidliga än vad en del museer fortfarande är idag, tror jag. Tack så mycket. Tack så mycket själv.